Hej och välkommen till modul 6 i Civilized-kursen. Och i den här modulen så ska vi enbart prata om navigering. Och med navigering menar jag att hur man uppnår eller upprepar eller härma hur man klickar sig genom en vanlig hemsida. Det vill säga du klickar på en länk. Och så kommer till en annan del av din sida och så vidare och ändra det du får se. Att navigera helt och hållet inom Silverlight-applikationen. I Silverlight-sammanhang så använder de någonting som kallas för en V. Det vill säga du har olika views på engelska förstås. Som du navigerar till. Och egentligen views är bara andra XAML-filer. Som du navigerar till, som har en liten annan syntax. Väldigt enkelt att lägga till i Visual Studio, som vanligt. Och återigen, så det du gör är simulerar vanlig webbsurfning i din Silverlight-applikation. Kapiteln i boken som tar upp just navigering är kapitel 7. Och det jag gör egentligen är visar upp lite på olika sätt än det som de gör i boken. Ungefär samma saker. Och förhoppningsvis hjälper jag till att förklara lite bättre. Och så tar jag även upp en sak som man inte tar upp. Som tycker jag är bra att kunna använda och se. Det heter barnfönster. Du ser child windows. Som man inte tar upp i boken. Som jag lägger till här. Ja, då dyker vi igen. I dagens... Först och främst, för att kunna använda sig av navigering överhuvudtaget, så måste du lägga till en referens. Det första du måste göra, jag kommer att visa hur man gör, inte så komplicerat. Men du måste lägga en referens till biblioteket som står där i bilden nu. System Windows Controls Navigation. Och sen när du gjort det, då får du tillgång till alla klasser och motorer som behövs för att navigera genom din Silverlight-applikation. Och sen förstås så ska du lägga till ett antal vyer och det beror på vad din applikation ska göra. Hur många sådana finns och hur de ser ut och så. Och sen, det finns olika sätt att navigera. Den första jag kommer att visa är när du har en enkel hierarkisk struktur. Det vill säga du har en huvudsida och så har du ett antal vyer rakt under den. Så finns det ett sätt med hyperlinks-knappar, det vill säga hyperlink-button så att... anropa någonting som heter Navigate, en metod som jag kommer att visa. Så kan du förflytta dig till de här andra vyerna. Ja, då hoppar jag in i exempel 1 direkt här. I Visual Studio. Den är redan klar. Du ser att jag har ett antal sidor här. Jag har en main page. Och så har jag V1, 2, 3 och 4. Första jag har gjort, som ni behöver göra... Om ni tar upp, när ni skapar era första exempel som ska ha med navigering att göra, så måste ni öppna references här. Det är svårt att se musen när jag spelar in min skärm här. Och då ser vi att jag redan har gjort det som jag hade i PowerPoint-bilden där. Det vill säga lägger till System Windows Controls Navigation. Hur gör man det? Jo, det är bara högerklicka på references, add references. Och så letar man upp den. Där. Och så tryck på OK. Det har jag redan gjort. Så dyker den upp där. När den har gjort det så kommer du att få i din sida den här raden i min main page där. Du ser XMLNS, XML namespace. Du får en annan förutom de här default. Så står det här CLR namespace, system windows controls, bla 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 bla. Den raden måste du ha med också förstås. Har för mig att den dyker upp automatiskt. Om inte så får du skriva in den. Och det står även i boken. Syntaxen här, för det ska skrivas in. Och allt detta står i main page. Och sen har jag de här vyerna. Om vi tittar på en här. Om vi ser att syntaxen i dem är lite annorlunda. Det står navigation och page. Det är rotelementet där. Och sen
lägger du precis som en vanlig XAML-sida som du har arbetat med hittills, så kan du ha olika layouts och så vidare och olika komponenter, precis som en vanlig Silverlight-applikation som du har jobbat med hittills. Du lägger till griddar eller stack panels eller ja, vad du vill ha, canvases, ja, någon layout som verkar käckt, och sen de kontrollerna som du vill ha, textboxar, textblock, knappar och så vidare. Och som vi ser så har jag lagt till 4 vyer. Om vi går, om jag hittar musen här. Här borta har vi 4 sådana vyer som jag har lagt till. Att lägga till dem är också lika enkelt. Nu har du skapat en sida. Du klickar på projektet. Add new item. Och så dyker den upp förr eller senare, hoppas jag. Mm. Vi provar det igen. Nu har Visual Studio. Krånglat. Så, där kom den. Det var det sex som var den. Du tryckte på Add New Item och sen ska vi se. Inte. Vänta. Silverlight page. Där. Och där dyker den upp. Navigation page och så vidare. Så kan du ge det något checknamn och så. Så har du lagt till den. Jag får be om ursäkt att Visual Studio är lite seg här. Men det är inte mycket att göra. Ja. Och så lägger du till den du behöver. Och skapar någon checkdesign. Sen om vi går tillbaka och tar bort den. Än så länge. Så. I main page här. Får vi titta på. I XAML-sidan. Där ser vi att jag skapar. Jag har en grid. Som har. 2 kolumner. Och den första sätter jag en bredd på 150 pixlar. Och i den så har jag. En stack panel. Där jag staplar saker. Vertikalt. Vi ser ett. Orientering på den. Orientation är vertical. Och då staplar jag 4 stycken hyperlink-knappar. V1, V2, V3, V4. Och så en händelse för att alla ska lyssna på. Samma händelsen. Hyperlink button click. Och så har jag en tag på den. Och taggen är viktig. För då pekar den. Det blir en relativ sökväg till den filen jag vill ska länkas till. Och sen lite styling på den så vi ser något. Och sen har jag en navigation frame som är i den andra kolumnen. I första kolumnen har vi stackpanelen med knapparna. Och sen andra har vi en innehållsram. Och det som vi härmar här är det gamla goa ramsystem som man hade i HTML. Det blir inga riktiga ramar på det sättet. Men den härmar hur det ser ut. Och sen så när vi klickar på några av de här hyperlinksknappar till vänster, det vill säga det blir den här klassiska strukturen med en meny som vertikalt orienterad till vänster, och sen på höger sida har du en, ja, inom situationstecken en ram där du visar upp innehållet, och då har vi att den befinner sig i den högra kolumnen,
och att innehållet stretchar sig för att centrera sig både i I och X-led. Och vi ger den ett namn som heter innehåll RAM som jag valde. När jag kör den en gång, tittar på den, så kan vi se, när jag drar igång den, ser det ut som här. Jag har stylat så vi får se en border där runt de här gudarna. Och här är den här main page example. Och så här är mina hyperlänksknappar som länkar till de olika vyer. Jag trycker på den. Här kommer jag till den XAML. Så för sida V1. Klickar på den. Kommer jag till V2. Och jag har bara ändrat färg och styling och sånt. Bara att ni ser att det byts. Och V3 och V4. Jättekäckt. Men då ser ni att det verkar som precis som jag redan nämnde med det gamla ramstruktur. Att kolumnen i main page XML, den här första, vi behåller den här menyn med hyperlänksknappar. Men genom att klicka på de här så visar vi upp i den här kolumnen innehåll från de andra navigation pages, vyerna helt enkelt. Och det är så man uppnår en viss navigering. Och här har vi huvudsidan som i sin tur har 4 underliggande sidor rakt under. Så kan man hoppa fram och tillbaka. Och här skulle vi kunna ha som en vanlig hemsida helt enkelt. Vi har huvudsidan och sen vissa produkter och köpa och ja, vad det nu är. Spela spel. Ja. Vi tittar på koden för att få till den här funktionaliteten och klicka här. Vi såg knapparna och hyperlink button click och sen en taggen är någon XAML sida. Och eftersom vi vill göra det lite käkt, man skulle kunna ha 4 olika knapphändelser, men det behöver man inte. Om vi tittar i källkoden här på main page. Så har vi det här. Här är knappen som lyssnar, eller metoden som lyssnar på klickhändelsen som heter hyperlink button click. Och då skapar jag en instans av en hyperlink button, min länkknapp kallar jag den. Och jag konverterar den. Vad konverterar jag? Sender, det vill säga det objektet som utlöste händelsen. I detta fall så är det en hyperlink button och det vet jag för det var det jag hade i XAML-filen. Då kastar jag om för sender är en obestämd objekt, det vill säga när det kommer till metoden så vet vi inte i förväg, ja vi vet för vi har deklarerat den. Men det är inte bestämt eftersom det är en allmän objekt. Det ser du framför ordet sender så står det object och det innebär bara att det är ett objekt som kommer. Och då måste vi kasta om den, det vill säga vi måste konvertera den till rätt sorts objekt. Och det gör vi genom att ha i parentes namnet på typen av objekt och det är hyperlink button. Så vi kastar om sender till en hyperlink button. Och då är det självfallet så, om vi kastar om den till en sak så måste vi stoppa in den i något som är av samma sak. Så det är precis det som den här raden gör helt enkelt. Ta den här obestämda objekt, gör om den till en hyperlink button och stoppa in den i ett hyperlink button. Ja, då har vi varje gång vi klickar på knappen en referens till just den hyperlink button som klickades på. Så om de har klickat på den här första, då har vi en referens till den första. Om de klickar på den andra, då har vi en referens till den andra och så vidare. Och då har vi tillgång till alla just dens egenskaper och så vidare. Ja. När vi har tagit just den så kan vi läsa av just tag-attributen till den. Och det är det som vi vill komma åt. Det vill säga vi läser av om just den knappen är länkad till V1 eller V2 eller V3 och så vidare. Så vi tar tag-egenskapen string och lagar det i en string som heter ska vara källa, kalla. Och sen har vi den här innehåll ram navigate. Och det får vi tillgång till genom att ha lagt till den här system windows controls navigation. Vi får förmågan att navigera någonstans. Så vid innehållsram är den här ramen till höger där allting dyker upp. Han är på navigate och allt den vill veta är vart ska jag?
så är new URI, URI ger oss adressen till dit vi ska, och i det här fallet är det kalla, och då ska, och i praktiken i klartext så blir kalla eller källa där, den kommer att bli V1 XAML, V2 XAML, ja, det blir den här strängen så. Och det är perfekt. Och sen måste vi även nämna vilken sorts URI vi skickar. Är det en absolut, det vill säga, är det hela sökvägen, det vill säga http://www.odin.org, ja, och så vidare och så vidare. Är det en absolut eller relativ? Och oftast är det en relativ sökväg. Och så är det klart. Då körs den här koden. Och då får vi fram de här sidorna som vi såg. Och i dessa VR, i det här första exemplet, så finns det ingen kod så att säga. Det är bara XAML-kod för att visa upp något. Olika textboxar och en grid i varje. Ja, då har vi sett första exemplet där. Lägg till System Windows Controls Navigation. Lägg till VR. Och sen lite hyperlänksknappar så kan du navigera här. Och sen självfallet så kan du ändra helt och hållet utseende, hur mycket plats den här ramen tar för att visa upp någonting. Och du kan ha många frames för att visa upp saker och ting. Du kan få en väldigt komplex struktur om man så vill. Exempel 2, återigen navigering som allt kommer handla om. Det är inte alltid att du har en väldigt enkel hierarkisk struktur, det vill säga du har en huvudsida och sen ska du från den gå rakt till de här andra underliggande. Det kan hända att du vill navigera från en sida till en annan och från den andra sidan till en tredje och sen från den tredje till en fjärde och sen en fjärde till en åttonde. Att du vill inte navigera direkt hierarkiskt från en plats, du vill gå direkt emellan olika. Och det är inget problem, det är bara att vi måste koda på ett annat sätt. Och då använder vi oss av någonting som heter Navigation Service. Och det är det jag ska visa i uppgift 2 här. Eller exempel 2 menar jag. Jag ska stänga den. Visst, spara. Och så tar vi 2. Alltså, öppna 2 i en webbläsare. Återigen, jag kommer inte upprepa varje gång, men återigen så har jag i varje exempel lagt till den här referensen till System Windows Controls Navigation. Och det måste man göra, förstås, om du ska använda dig av navigeringen. Vi går tillbaka till koden här först. Strukturen är ungefär densamma. Nu har jag en main page igen. Klickar på den. Och så har jag jag tror det är exakt samma kod förutom att nu har jag 3 vyer och sen en hyperlänkknapp till som har en annan andra attribut som vi tittar på. Men först tittar vi på de här första 3 vyerna. Och där ser vi att i varje vy har jag lite kod. Så nu har något annat hänt. I main page kan vi titta. Där har vi exakt samma kod med den första. Inget nytt. Men i varje vy nu. Här är V1. Ser vi att V1 i sig har även knappar. En button som står go to V1. Och en som står gå till V2. Och en som står gå till V3. Så vi tittar i koden i den. Då ser vi i den. Så får du tillgång till ett objekt som heter Navigation Service. Och så kan du navigera precis vart du vill. Det är bara skriva namnet. Eller sökvägen. Den relativa i det här fallet. Syntaxen här är exakt samma som vi såg. För Navigate. Från... själva ramen som vi gjorde i det förra. Det var, nu kan vi ha detta för att navigera
mer ostrukturerat utan den här direkt hierarkisk struktur. Så när jag har klickat på första V1 så kan jag direkt från V1 gå till, ja, den här går till sig själv. Och sen V2 och V3. Och sen i V2. Är det ingen kod? Och V3. Har vi en knapp. Det står gå tillbaka. Och en annan sak som gör det väldigt käckt är just navigeringen i Silverlights modellen, kan man säga, strukturen, är att du får en historik, vilket är väldigt käckt. Folk kan bli lätt irriterad om inte navigeringen i Silverlight beter sig precis som de är vana, det vill säga om de klickar på backknappen eller du ger dem en knapp som är back, så backar de i den vin de hade innan, och det kan du lätt uppnå med den här navigation service. Och det visar jag här. Du har olika saker, så du kan testa, can go back, can go forward och så vidare. Så har du metoder för go back, go forward och så vidare. Ja, då ska vi titta på den här. Hur den fungerar. Exempel 2. V1 som lovat. Ja. Här är exempel sida för V1. Trycker på gå till V1. Händer ingenting för det är där vi står. Gå till V2. Ja, då går vi dit. Om jag trycker på back märker ni att jag gick tillbaks där jag ville i webbläsarens browser. V3, så kan jag trycka gå tillbaka, gå till V3, eller så kan jag klicka här och jag går tillbaka. Kanon. Och V2 och V3. Så nu har vi utökat ett snäpp i vår förmåga att navigera, för nu kan vi navigera precis som vi vill utifrån det som krävs för vår applikation. Och sen vill jag visa den sista. Här är de här navigerade vyerna. Men då kommer frågan, men hur navigerar jag till en extern sida? Jo, de har hyperlink-knappar. Vi visar koderna strax. Jag klickar på den. Jag har valt, då öppnar jag en ny flik. I det här fallet ett nytt fönster. Kommer vi till HV. Och hur såg koden ut för den då? Jo, lite annorlunda. Om vi går till main page XAML där. Allting gjordes i XAML. Du har en attribut till en hyperlink-knapp som står Navigate URI. Var är adressen helt enkelt? Då är det HTTP-någonting. Och så är det gamla goa när du har länkar i gamla HTML. Och du ska öppna dem blank och så vidare. Om du ska öppna sig med ny eller i samba och så vidare. Så du kan bestämma i vilken target den ska öppnas. Så den är rätt så enkelt att förstå. Ja, då har vi sett hur man kan navigera med en navigation service. Som sagt, detta tas upp även i boken. Rätt så grundligt. Men här får du se det på lite ett annat sätt. Här tycker jag att jag tar upp de viktigaste sakerna som ni ska ha lite koll på. Det gäller navigeringen, att visst, jättekäckt att kunna navigera och det har sin användningsområde. Men det som är även mer användbart är att skicka parametrar mellan olika vyer. Precis som när du jobbar med serverscript av olika slag, PHP, ASP.NET och så vidare. Så vill du skicka query strings, så vi säger skicka parametrar. Om ni har läst webbprogrammering här hos oss, då har ni stött på ASP.NET med C#. Men om du har stött på det i något annat sammanhang, det vill säga C# eller VB, så kommer du direkt känna igen dig, för syntaxen är nästan exakt likadant och hur man plockar och läser av en query string. Och sen i det här exemplet så tar jag även upp det här child window, det vill säga barnfönster som man har, som man använder sig av för att få en sån pop-up-fönster i sin Silverlight-applikation. Och de här pop-up-fönster kan vara väldigt användbart när du vill poppa upp någonting och så att användaren kan mata in någonting och så vidare. Så tittar vi på exempel 3. Ska vi se här. Stänger den.
Och exempel 3. Där. Ja. Jag visar hur det här fungerar först och sen pratar jag om koden, för det blir lite mer kod här. View in browser. 3 vyer. V1. Så kommer vi dit. Ups, V2 och V3. Om vi tar V1. Jag har en combo box. Jag kan välja. Vi tar surströmming där. Och så här har jag en textbox. Jag kan skriva en massa. Oj, vad säkert det blev. Där kan vi. Och sen tryck för att skicka värden. Doing. Och då gick det till V2 eller 3, det kommer jag inte ihåg. Och då ser vi, jag skickar med. Din favoritmat är surströmming. Jag skickar med den parametern som man hade valt i comboboxen. Och du skrev, aha, det skulle stå där. Så här. Kanske jag har... förlåt. Det ska stå här, tror jag. Det man skriver. Ja, man ska skriva den textboxen under. Jaja. Jag har 2 textboxar. Men där står det, din favoritmat är surströmming och du skrev det du skrev. Och sen navigation service kan jag gå tillbaka. Och sen, oj, jag tycker lite snabbt. Så, jättekäckt. Man kan skicka saker och ting emellan. Så det är den första, att skicka query strings emellan olika vyer. Och sen i V3, då står det här, öppna en child window. Och här kan, vad gör det här? Hej, världen. Och så trycker jag. Tjup. Så får du även en skuggningseffekt och allt sånt inbyggt. Och här visar jag även, du kan styla upp det här barnfönstret att se ut precis som du vill. Men du får default utseendet här med en titelrad, OK-knapp och cancel. Man kan tänka sig att jag visar upp en bild eller det visar, ja. Ja, det är precis hur som helst. Men det blir snyggt gjort, inbyggt. Och så visar jag även hur du kan skicka parametrar mellan det här barnfönstret och fönstret som anropar. Du klickade på en knapp och texten som skrevs var hej världen. Så jag skickar med värdet som finns i den här textrutan till barnfönstret. Det här pop-up-fönster. Det är svårt att veta vad man ska kalla den. Och sen kan jag skicka parametrar tillbaka. Jag visar bara, jag kan skicka tillbaka vilken knapp man trycker på. Jag trycker på OK. User clicked OK in child window. Ja, jag tar med den siffran och jag trycker på cancel här. User clicked cancel in child window. Ja. Så nu börjar vi få en helhetsförmåga att jobba med navigering. Vi kan skicka parametrar mellan våra vyer och så kan vi poppa upp fönster och visa upp lite snygga saker. Och då får vi den här dialog. Så att det är lås, så vi kan få använda den där. Du måste mata en inloggningsruta eller någonting. Logga in. Eller vad det nu kan vara. Så att den blir en dialogruta. Ja, då tittar vi på koden hur vi gör detta. Jag börjar med child window som jag har. Den är precis som en V. Jag hoppas det inte blir så segt när du redan sist. Men du tar add new item. Oh, nu går det snabbt. Och sen Silverlight page var en vanlig V. Men då ska vi lägga till Silverlight child window. Då lägger vi till den. Eller hur många du vill ha. Och det gjorde jag. Vi tittar på den. Och då får du någonting som heter controls child window. Så du får den här som default. Det vill säga knapparna. Och raderna tror jag, den här default-utseende har jag inte ändrat. Jag tror det enda jag gjorde, jag la till den här textblocks för att visa upp. Så du får en cancel-button, OK-button. Så får du lite kod i den också. Och koden i den, jo, vad har jag gjort? OK-button, click. This dialog result lika med true. This dialog result lika med false. Det vill säga vi kan känna av om man trycker på true eller OK eller cancel. Och så har jag skrivit en eget metod i min child window.
Den heter Set Message. Den tar emot en sträng. Och så då visar jag upp den här strängen som skickas med till fönstret. I den här textboxen som finns för barnfönstret. Och så ska ni bygga ut dina barnfönster hur ni vill. Om ni har en bild på den så kan ni skicka med en sökväg till en bild. Så den visar ju bilden. Eller du kan ha ett formulär. Och du kan skicka med en massa petter för att fylla i data i formuläret i förväg. Och så vidare. Ja. Möjligheterna är oändliga nästan. Förutom barnfönstret förstås så har jag tre vyer. Alltså V1 var inte mycket att prata om. Ja, det var den första. Då har vi bara lite extra XAML där. Comboboxen med de här fyra val och en textbox. Och så har vi klickhändelsen där. Och då är det lite viktigt där, för det är i den klickhändelsen, knappklickhändelsen. Där plockar jag det som man har valt i comboboxen. Den heter mat, den här comboboxen. Selection box item to string. Så lagar jag i mat. Och skriver en text. Då plockar jag texten från textrutan som heter min text. Så det blir min text.text to string. Då har jag två stringvariabler med maten som de valde och texten de skrev. Och sen ska jag bara skicka den med Navigation Service Navigate. Exakt samma. Men då ska jag formatera en sträng och då ser vi att jag pekar ut till vilken XAML-fil jag vill skicka de här parametrarna eller gör dem tillgängliga för. Och då vet vi att query strings, eller om ni inte vet så kommer ni veta alldeles nu. Query strings har formatet namn på filen, där, och sen frågetecken. Allt som kommer med frågetecken blir query stringen och query stringen då är variabelnamn. Här kan jag döpa den till bullybumpa om jag skulle vilja. Lika med något. Och här sätter jag en placeholder. Vi har de här måsvingar. Parenteserna. Och det har 0 och 1 och 2 och 3. Beroende på hur många parametrar du har. Så du har. Och sen och skiljer varje variabel och värde. Query stringen återigen. Det blir namn på sidan .xaml och sen frågetecken. Då blir variabel namn lika med något och variabel namn lika med något. Så det är den dumma intelligens som dyker upp hela tiden. Så där är syntaxen. Du skriver namn på sin XAML, frågetecken och sen något variabelnamn är lika med något och sen och tecknet använder du för att skilja nästa variabelnamn och värdet. Och så kan du fortsätta i oändlighet mer eller mindre. Ja, och det är det jag gör i koden här, eller den här. Men då heter min variabel mat i det här fallet, och det blir lika med 0. Och text blir lika med 1. Och sen vad blir 0 och 1? Hur vet den? Då blir det de som kommer efter. Så 0 i det här fallet blir första variabeln som kommer efter den här placeholder. Så nollan i det här fallet blir mat, och text blir skriven text, det vill säga det vi plockade från comboboxen och textrutan. Och allt detta skickas till V2. Kanon. Om vi hoppar till V2 då. Där är XAML. Det är inte mycket, det är en textblock och en knapp. Men om vi tittar i källkoden. Ja. Då har vi samma sak men åt andra hållet. Då är vi i den här händelsen som heter on navigated to, när den är navigerad till. När man kommer till sidan så körs den här metoden direkt. Och då har vi navigation context query string. Så heter den. Eftersom vi gjorde en query string tillgänglig som heter mat. Och namnet som du skriver i navigation context query string skriver du alltid.
och sen hakparentes, men strängen, namnet på queersträngen beror på vad du döpte den till här. Eftersom jag kallade mina mat och text så måste jag skriva mat och text. Och det gjorde jag. Och då lagrar jag dem i variabler som finns i V2. De andra variabler, mat och skriven text, fanns i V1 bara. Och sen bara konkatenerar jag, det vill säga jag sammanlänkar ihop lite text så att vi kan se det som kom in. Och då så är det min textruta. Text är lika med din favoritmat är ja, mat som jag plockade där och du skrev skriven text. Kan du? Lätt som en plätt, eller hur? Och sen återigen en klapp så vi kan navigera tillbaka. Ja, det var hur querystringen fungerar. Att du plockar i den sidan som ska skicka och gör tillgängligt själva värdena och ger dem variablerna. Du kan ha hur många som helst. Och sen är den sidan som ska ta emot, i det här fallet V2, så plockar de ur querystringen och gör det du ska göra med dem, helt enkelt. Ja. Då tar vi och tittar i V3. I V3 har vi en text och en knapp som heter button click. Och det är öppna barnfönstret, child window, V3 XAML CS. Och här blir lite mer kod. Först som ni måste ha förstås är en referens till ditt barnfönster. Vi ser att det står child window 1. Och så är namnet på min, child window 1. Och jag ger den namnet min pop-up. Då har jag en referens till just min barnfönster. Och sen i public V3, det vill säga i konstruktorn till klassen, när vi skapar klassen V3, den här alltid anropas, initialize component är det som körs först, det har du sett i alla. Då skapar jag en ny instans av mitt fönster, det ser vi med nu, så min pop-up är lika med nu barnfönster. Och så kopplar jag även en händelse, min pop-up close är plus lika med nu event handler, min pop-up closed, vi vill kunna stänga den. Och så har jag även en klickhändelse i den. Och där kan vi titta i, eftersom vi hade en knapp. Och titeln på den är knappen, för nu är vi i V3. Det är den här som sätter värden på min pop-up. Och i den visar jag min pop-up titel på den. Här kommer lite information, sätter den till vad som helst. Då anropar jag den här set message. Om vi går tillbaka till child window som jag visade, det var den här. Jag skickar med värdet som skrevs i textrutan. Och det är så man kan ha pratet. Oj, nu var vi tre. Mellan. Och sen till slut min pop-up show. Visa upp min pop-up. Och sen i closed. Bool är short för boolean. Min pop-up dialog result. If den är sant eller falsk. Om vi kommer ihåg i child window 1, dialog result, där. Om de klickar på OK så är den sant. Om vi klickar på cancel så är den fals. Och då kan vi känna av om dialog result, vi kastar den till en bool. Det vill säga boolean är 1 eller 0, sant eller falskt. Om den är sant, då blir det en user clicked OK. Om det är falsk så blir det cancel. Och det är ett sätt att få tillbaka informationen från den. Ja, då har vi även sett koden till den. Hur man använder sig av query strings samt kan skapa pop-up fönster. Sista exemplet. Det är inte mycket att visa. Men han gör det i boken när jag visar också. Men i typiskt Microsoft-stil så har du ett sätt att använda templates för att få med en väldigt bra struktur med att hantera URIs och inte direkt koda dem. För du kan lägga dem i application resources och så får du får en liten grundstruktur med en meny längst upp. Men det är bra att testa och använda och spara tid och använda de olika mallarna.
Så jag visar hur man gör. Jag ska se. Men som sagt. Stänger den. Exempel 4 då. Massa kod här. Du har en navigation frame, en URI mapper. Så du kan lägga placeholders och mappa. Om du hade en väldigt komplex, säg om du gjorde en hel site, allt i Silverlight. Inte riktigt vad jag skulle rekommendera, men om du skulle göra det så bör du ha lite bättre koll på hur du navigerar emellan. Och så allt den här koden som du ser har jag inte skrivit en enda rad. Allt fick jag automatiskt från templaten, det vill säga den här mall. De har en liten layout här med borders och stack panels och så vidare. Och så även lite kod i. En child window om någonting går fel till exempel. Och en visual state manager för att sköta det mesta. Och så bara kör igång den här så kan ni se vad ni har fått gratis. Och så får du den här home about. Och så kan ni lägga till och anpassa den här efter behov och styla den. Men ni får den här strukturen direkt. Med en bra utmappad struktur på URIs och sånt. Och sen hur gjorde jag för att få till den här utan att skriva en rad kod? Jo. Visual Studio här. Jag är inte säker jag kan lägga till. Jag tror jag måste välja från början. Vi testar och ser. Jag tror jag får välja från början. Vänta, jag stänger den. Det är inte något som jag riktigt använder mycket själv. Men ni tar File, New, Project. Och sen får min lilla datatänke där. Då väljer du i det här fallet Silverlight Navigation Application. Om du väljer den så får du upp den koden som jag visade just i exempel 4. Smidigt. Och då får du mycket kod gratis och så kan du börja anpassa den efter behov. Ja, då var vi klar med kapitel 7 och navigeringen. Vad har vi sett den här gången? Jo, hur man navigerar direkt. Första exemplet från en sida till underliggande sidor. Och sen hur vi navigerar emellan olika med navigation service i exempel 2. Och sen i exempel 3 har vi riktigt köttet i kapitlet. Och det som jag tycker ni ska ta till er är att skicka parametrar mellan olika vyer med query strings samt även skapa barnfönster, de här child windows och poppa upp de här fönstren och använda dem efter behov. Rätt så enkelt att komma igång med. Och så visar jag även som de gör i boken hur man kan skapa allt snabbt med en mall, en template. Och det ska jag göra. Visst, ni kan anpassa det här i olika laborationer och så vidare. Passar bra till det med formulär om inget annat. Poppa upp ett fönster där om ni skulle vilja och mata in saker och ting och lagra och visa upp snyggt. Och sen målet egentligen är bara att testa och experimentera med de här olika navigationssätt, vyer och barnfönster och så vidare och göra övningsuppgifterna som finns, bara några stycken för att komma igång och testa. Ja, jag tackar för mig så länge och vi ses och hörs sen. Hej då.